Hallojsan, hallojsan! Välkommen tillbaka till min lilla stuga här med Åsbergan och Sevtech modpacket som är rätt coolt faktiskt. Vi har mycket att göra idag faktiskt. I förra avsnittet så hämtade vi den här kartan som ni ser uppe till höger. Och vi hittade lite byar och vi kan titta på kartan vad vi har hittat ifall ni har glömt bort det. Så först och främst har vi Darklands här, jättekult område. Hit ska vi gå väldigt mycket och leta efter olika monster och mörda vargar och sånt. Och sen ska vi ha benblock här ifall vi får brist på ben, vilket jag inte kommer få på jättelång tid. Vi har även farmarhus här, en by där jag hittar farmers och en orange by där det säkert finns farmers också. Så vi ska gå till farmer och hitta farmarjord och fiskaregubbar. Och här nere bor jag då. Så att vi har gått norrut när vi har varit ute på äventyr. Men det vi ska hitta på idag tänkte jag. Först och främst ska vi hänga upp dem här. Vi ska sova. Vi ska gå och hämta fiskelådan och kanske farmland. Men något som är ännu coolare som jag har sett fram emot jättemycket. Det är faktiskt, nu ska vi se, sadel. De här grejerna här. Horsepower. Vi ska använda en häst. Vi fångar in en häst förut. För att kunna göra... liksom automatisk huggning och grindning. Idag får jag stå och grinda så här. Får hålla in högerklick så får jag stå och så här grinda benmjöl så här. Det är tråkigt. Fan, det går en zombie här ute. Jätteful. Så det tar jättelång tid så det där, bara för att få just den lilla delen där då. Så vi tar och sover först och främst. Borta! Oh, titta där. Fick vi en hjälm faktiskt. Och vi kan sätta ihop de här leather pantsen som de blir hela. Så där fick vi lite mer armordel. Så här borta ska vi söva. Godnatt. Men inte sätta det där. Det är så galet. Hur sover jag? Jag högklickar överallt. Ibland hittar jag inte punkten där man sover. Det här så. Godnatt. Och så var det morgon. Ja, härligt, härligt, härligt. Ja, så vi ska gå och hänga upp dem här. Och så ska vi ta och ta med lite grejer till byn för att byta. Oh, jävlar. Kom då. Så kasta tomahawk i plyte på dig. Pow! Ingen spjut har jag heller. Okej, det här måste vi sköta snyggt. Pow! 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 Tackar, tackar! Lite gunpowder så här på morgonen. Morgonkvista. Vad behöver vi ta med till byn? Vi behöver benmjöl. Vi har en stack med benmjöl här. Vad vill de ha mer, månntro? Jag vet faktiskt inte. Vad vill den här ha till exempel? Han vill ha horse pelt, men det är ju så här leatherworker. Man kan byta läder mot... Titta, man kan byta till sig lamapelt mot en sadel. Har inte jag sett lamor, tror jag, när jag har varit ute och sprungit på min äventyr? Jo, sen har jag gjort ett svärd här också. Så när mitt ben går sönder så tar jag svärd istället. De är lika starka de här, men jag tänkte svärd är ändå klassisk Minecraft. Vi skulle kunna kika lite längre hitåt den här gången. Nu när jag ändå har karta så kommer jag kunna hitta hem. Så vi kikar liksom vad som finns här någonstans. Det kanske finns en by som är ännu närmare än på det här. Åh, fy fan, ett stort hål här. Ja, där ska vi gå ner någon gång också. Där borta har vi en cool byggnad. Nu ser jag på kartan här att det här är någon sorts öken. Det här är något torrt område. Eukalyptusträd. Så här är det. Ja, men det är en sån här byggnad, jag som jag inte vet vad det är än. Så jävla konstiga grejer. Och det här är sån här man ser i cowboyfilmer. Vad coolt. Jag tänker på att det ska finnas byar lite överallt. Så om man bara liksom kutar åt ett håll så ska det finnas byar. Det verkar inte finnas någon by som var smidigare att hitta än den jag hade rakt norrut. Så jag tror vi går tillbaka faktiskt. Men då har jag en öken. Det är nice. Vi ska leta efter en farmer och en fiskare i den här byn. Hej hästarna, er kan vi ha nytta av. Ska du snurra där hästen? I evigheternas evighet. Och du är en librarian. Där är jag. Åh! Oh! Oh, farmer har vi här, ja. Bra skit. Okej, då tar vi och byter till oss massa farmland här. Så vi kan börja odla saker. Och vad har han härnäst då? Det är blommor av olika slag. Apple seeds. Oj, nu har jag ju slösat allt. Jag kunde fått äpplen. Så nu vill jag ha fiskar... Nej, det här var ju strainer, ja. Men det finns fiskeblock man kan få. Hallå där borta! Är du en fiskare? Nej, du är en sån här vanlig... Det här var en fiskare! Och, ja, det var ju det jag skulle ha! 10 kokt salmon för att kunna få automatic fishing net. Okej, det får vi ta långt senare.
Så strainer är väl där vi skulle kunna fixa också väldigt enkelt, va? Det är bara en massa trä. Och sen har vi survivalist strainer. Det är net, vilket är twine eller string. Hur får vi twine då? Det vet jag inte. Och string får vi nog när vi... jo, precis. White fleece, men jag kommer ihåg att jag har fått det ifrån. Men är det den här mörda får som man får white fleece kanske? Ja, det var det. Okej. Okay. Det ska vi kunna göra till string. Så vi mördar lite får här. Lamer! Vart är ni, lamer? Det här är din lama! Massa lamer! Lama bebis! Nej, men vi ska... Dig mördar vi. Så. Nu mördar vi bebis också! Jag måste... Jag vill inte mörda bebisarna! Jag vill inte det. Oj, mitt ben är slut. Jag måste ta svärd istället. Får jag ens någonting från er? Har jag lamapält nu? Två lamapält. Jag fick ingenting av bebisar, tror jag. Det kanske är en. Men får jag lamapält, då får jag en sadel. Då slipper jag crafta den. Tänkte du att jag inte hade mördat den sista kulturen än? Men det ska vi bli två om! Jag låter dig leva. För den här gången. Ska du följa efter mig? Aj! Vad fan slår du mig? Spotta mig i ansiktet, fula lama! Okej, mina aggressioner tog över där lite grann. Brown fleece och white fleece. Okej, men gör man inte bara så här, man tar så får man stringa. Precis! Titta! 32 stringare! Så då har vi string, vilket gör att vi kan göra net. Man gör bara så där, tre stycken. Och då lägger man den i den här strainer base då. Och då ska jag sitta i vatten. Generates items while in water. Requires a strainer. Så den här kan generera de här grejerna. Stickstone, clay, spruce wood, planks. Men man vill kanske ha lite bättre grejer. Survivalist, den dense eller en fisherman strainer. Raw salmon, den tar, okej, okay, den fixar allt som man kan få med av fiskar. Med fiskespö egentligen då. Och det är sugar canes och net. Då gör man ju hellre en sån, tror jag. Vad fick man den här? Shark to ink sack, shark tooth. Nej, fisherman strainer ska vi göra. Det är ju typ som att ha den där fiskelådan. Hem, ljuva hem! Hur sover vi? På det sätt. Vart är jag klickar för att sova? Snälla, sov. Där. Jag vet inte vart jag behöver klicka för att sova i det här jäkla tältet. Jag har problem att sova i tält. Hur dumt är inte det? Titta här! Nu var ju de klara här också. De här måste vi ju hålla på att fylla med vatten och torka ännu en gång för att kunna få vanligt läder. Honey! I'm home! Där, lamapält. 1, 2, 3. Sadel! Titta, nu kan vi uppfinna hjulet! Craft the wheel from Asticore to use on horse carts. Use the Asticore action key to attach horses to carts. Det var det som jag skulle trada med hemma. Jag är ju jäkligt sugen på horsepoweren där. Just det, strainer skulle vi göra, ja. Strainer! Det var bara massa trä. Men är det speciella trä... plankar, det går bra med vilka som helst. Sakura. Det går nog bra med vilka plankor som helst, skulle jag kunna tänka mig. Den bara räknar upp alla plankor här. Så Whopper MK2. Cobweb! Ah, just det. String och stick. Har jag någon flis till översvästen? Där har vi mer string. 36 stringare. Då behöver jag pinnar. Pop, pop, pop. Pop, pop. Och pinnar. Pop, pop. Pop, pop. Eller? Haha, cobweb! Och så är det bark. Och då var det typ... Då måste jag ha... Ta björk. Kanske går bra med båda. Jag har den här tigerwood här också. Den vill jag nog behålla. Jag tror det var så här bara man gjorde. Så tog man barken därifrån. Hej hästen, du ska snart få arbeta, vet du. Du ska få gå runt och runt i en cirkel tills du blir yr och spyr. Rolama. Ja, lama meat kan vi... Kan steka upp här också. Och rått kött. Hur fan, det ska jag äta sen. Vad gott ska det bli. Åter till strainern. Då ska vi ha 5 stycken bark. Så jag måste gå ut och hugga lite bark här. Typ den här blir jättebra. Då har vi 5 barkisar. Ska vi ha wooden hopper. Ah, titta där. Då behöver vi ha chest. Okej, okay, det är ganska mycket
mycket grejer till den här ändå. Ba-ba-ba-ba-ba-ba! Två kistor där, och så Whopper. Kista i mitten. Och sen trä som en hopper. Då får jag en hopper. Eller ja, Whopper heter det, som den wooden hopper. Och sen ska vi ha bark och cobweb där, ja. Så den där och så bark. Och det borde gå med de här barkbitarna. Sådär. Då fick vi en MK2. Så ska vi ha träd där på sidorna. Behöver jag faktiskt hugga det här trädet. Haha! En strainer! Strainer base! Den ska vi sätta i vatten. Och då ska vi såklart göra en fisherman strainer. Så då behöver jag sugar canes. 8 stycken. 3 har jag här. Men vi har också mer här. Där. Så nu har vi Fisherman Strainer och vi tar den här Strainer Base. Och den här ska samla fisk åt oss. Och de där kan sitta här bara. Okej. Okay. Eller ska jag sitta ett block ner? Den ska nog eventuellt sitta ett block ner. Bait required. Ah, vad då för bait? Mask. Hur får jag mask? Dig dirt blocks with a garden trowel to gather worms. Trowel. Titta här, ja. Flint, dirt och stick. Okej, okay, vi har gjort. Vi ska fånga, fiska mask. Jag håller på att säga, vi ska fånga upp maskar. En trowel. Så jag med det här, ska jag högklicka med det här eller? Eller ska jag... Oh, man har sönder den så. Då får man maskar ibland. Här var ju en smidig grej som ojs. Hålla 20 maskar! Ska se, vad ska man ta den här med då? Yxan, så. Fick jag allting? Ja, strainer. Så då tänkte jag om man sätter strainen... Man sätter den här. Så vi bygger upp lite dirt här. Där kan jag sätta strainer till exempel. Där tänkte jag. Och sen då nätet i den. Det borde funka. Och så lägger jag bait där. Bait pot slot. Jag vet inte vad det är. Slott. Steak and potatoes! Åh, jäklar vad gött. Men nu är det bara att låta den här vänta så kanske den kommer fånga fisk åt mig. Man vet aldrig. Jag vet faktiskt inte hur det fungerar. Så, den här morgonen. Nu tänkte jag då att vi skulle göra den här hästgrejsimojsen. Jag tror att jag har grejer till att fixa det. Vi kollar läget. Du, plantfiber. Det gör vi till såna där. Och slänger vi ut den där. Så! Vi måste välja här vilken vi ska använda. Chop chop eller... Grindstone. Det känns som att grindstone vore jättebra att göra nu när jag ändå har ganska mycket benblock som jag måste grinda upp. Jag har ju liksom den här. Tänk så mycket vi kan få om vi bara grindar den här automatiskt. Och vi har en häst som kan sköta det åt oss. Men jag har för mig här att den här kommer kräva massa leads, ja, precis. Och läder. Men då är det bra att jag har fixat det. Och string har vi ju 28. Så det borde räcka. Och jag tror att man gör den här. Och sen ska det vara 7x7 runt den. Så att hästen kan gå 7x7 runt den. Så jag tror inte man måste bygga så många block som jag tänkte från början då. Så flint och lead. Ja, då är det bara att göra lead till att börja med. Det här verkar väldigt enkelt. Leather cortage. Läder måste vi göra. Om inte jag hade massa läder på mig. Där hade vi 4 läder. Oh Jesus! Jag har en horse grindstone! Och då tänker jag mig att vi tar här någonstans. Vi tar här, det blir bra. Det finns så mycket träd här ändå så att det känns inte som att det är någon brist på att ta sönder just det här. Alltså det står en åsberg här, vad har du? Det var fisherman.
Det kanske man skulle ta och fånga in i och för sig. Så! Om vi räknar med 9 block runt så kommer det funka jättebra, tror jag. Så vi säger att det är 9 block här ifrån typ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jäkla stort område. Men då kanske den måste vara där då. Vi säger där. Och om vi då bara sätter ner den här horse grindstone här. Invalid area. Hold a lead to reveal area needed. Yes. Så det som är att det är massa skit i vägen kanske. Är det så enkelt? Där då till exempel. Och så sätter vi den på den. Och så tar vi då lead och så ser vi vart vi ska bygga. Eller inte, okej. Okay. Ja, precis. Så här då. Och då måste jag ha mer trä. Invalid area. Nej, då är det inte så. Då får jag hugga ner allting igen. Så, det här är någonting som modden inte har förklarat för mig. Men som YouTube har förklarat för mig. Och det är att man ska sätta den ett block högt upp. Och då ska det funka. Så nu behöver jag bara hämta min lilla häst här, tror jag. Och då tror jag att jag kan inte plocka ut det. Jag tror jag måste ha sönder den här jäkeln så. Nu ska vi hämta lilla hästin. Och vart har vi dig då, hästin? Där inne står du. Kan du gå igenom här? Kommer du igenom det här lilla hålet eller måste jag hugga upp här? Nu ska vi grinda här, vet du. Sätt dig där. Kommer du gå runt nu eller vad ska jag göra med dig? Titta! Nu går han runt i en cirkel här och så grindar han. Gud vad skönt. Allting sker automatiskt. Går det snabbare med fler hästar? Det står ju faktiskt här. The grindstone needs to be placed one block up in the middle. Såklart har jag missat det. Såklart har jag missat det. Okej, den verkar inte grinda än i alla fall, tror jag. Jo. Vänta du. Fick jag? Titta där, Bowman. Det läggs in i den här. Så man ser inte som på den andra. Tack så mycket för att ni har kikat på den här videon. Det var trevligt att ni kom in och kollade idag. Vi fortsätter med det här i på onsdag, tror jag det blir. Så, vi hörs. Bye bye.